min tanke blir liksom en vacker melodi som går där i hjärtan. Well, detta är en glad blues och så användbar sen. Detta är på från största docka till minsta pastill. Mamma kom hit med det, pappa kom hit med det. Van och få som jag vill. Om jag riktigt skrek så min familj blev blek, fick jag julklappar redan i april. Bortåt vägen så skiljs vi längre fram. Vi går din väg eller min väg. Huvudsaken är jag min ton och säger banne mig. Den karn ska jag ha. Precis som i en liten ask, pladdask, rätt fram så följer vinden med ballongerna. Det är förmodligen de sista entusiasterna. Entusiasterna.